Hej, jag heter Linda och ska berätta en saga som heter Duvorna och fågelfångarens nät för er. Det var en gång en stor skog. I det största trädet, där grenarna och löven var som tätast, bodde duvorna. På dagarna flög de omkring och roade sig och letade efter mat. På kvällen återvände de till det stora trädet för att sova. En morgon var det några duvor som upptäckte att det låg massor med goda frön på marken nedanför trädet. Åh, vad gott med så mycket fina frön, ropade de förtjust. Men den äldsta och klokaste av duvorna skakade bekymrat på huvudet och sa: Nej, vänta, det är något som inte stämmer. Äsch, struntprat, sa de andra duvorna och flög ner på marken och började picka i sig av maten. Då föll fågelfångarens nät över duvorna. Den modigaste försökte skrämma nätet. Och den största försökte bita sönder det. Och den starkaste rev med klorna. Och de övriga ropade på hjälp. Hjälp! Hjälp! Men hur de än försökte komma loss satt de allt mer fast. Och nu hördes fågelfångarens steg närma sig. Och duvorna blev allt mer skräckslagna. Men den äldsta och klokaste duvan ropade till dem. Krrr, krrr, ta det bara lugnt. Om ni lyfter allihop på en gång tillsammans så kan ni flyga med nätet. Och duvorna räknade högt. 1, 2, 3. Och tillsammans lyckades de lyfta nätet. Flyga bort. Samtidigt. Och den äldsta duvan flög före och visade vägen till ett annat träd i skogen. Här bor min vän musen. Han kommer att hjälpa oss. Och en liten mus kröp fram bakom ett träds rötter. Han visade sina starka tänder och började gnaga hål i nätet. Och det blev stora hål så att duvorna kunde komma loss och flyga därifrån. Åh, de tackade musen för hjälpen och levde lyckliga i många långa år. Ja, nu har ni hört sagan om duvorna och fågelfångarens nät. Och då är det några saker man kommer att tänka på. Det var ju inte förrän alla duvor hjälptes åt tillsammans samtidigt som de lyckades flyga med det här nätet. Det går ju mycket bättre om man hjälps åt då än om var och en försöker bli fri från nätet. Mm. Så är det. Så kan det ju vara bra att lyssna på de som är äldre och ofta är visare och klokare av erfarenhet. För de har ju sett och hört mycket också. Jo. Mm. Men det är ju bra om man vågar pröva nya saker ibland i alla fall. Ja, det är det ju. Men det kan också vara bra att tänka efter noga innan man gör något. Så man inte gör något dumt och ångrar sig efteråt. Nej. Och kan man lita på alla? Ja, det kan vara lite bra att vara lite misstänksam ibland, tror jag. Mm. Mm. Och sen är det bra att ha vänner som kan hjälpa till. I den här sagan fick ju duvorna hjälp av en liten mus som gnagde hål på nätet. Och då kom jag att tänka på en annan saga i Aesopos fabler.
heter det ett lejon som får hjälp av en mus som gnager hål på nätet som håller lejonet fången. Ja, just det. För en liten vän kan också vara en mycket viktig vän. Mm.